Anne Gustafsson får inte frisparken med sig. Hamnar på efterkälken. Låneberg kan driva fram bollen. Släppar den på Anders Christiansen. Och Gustanello på den där sidan mot Lindberg och Agbonifo. När Häcken får anfalla i det 2-2-läget så kan det bli intressant. Och nu är det Malmö som anfaller. Christiansen skjuter. Centralt för Christiansen får lägga det till rätta. För sin höger fot, tar tid på sig. Måttar det här skottet och ja, får han den tiden Christiansen, då är det hög, hög klass på det han gör och inga problem att sätta den här stolpen. Oj, där fick han inte tillfälle. För där kommer Christiansen och klipper Rygaard direkt. Oj, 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 vilken tackling det var. Ja, snabbt uppe med det gula kortet du fick han, Kristoffer Karlsson. Det gula kortet är uppe, men jag säger att han ska vara glad om han bara får gul kort den här gången. För att det där är ingen vacker tackling alltså. Nej. Karlsson. Hugo Bolin som gjorde hemjobbet här, du var inne på att han har gjort det tidigare några gånger. Och här visar han igen att han kan springa hemåt. Ja, då får Bussanello springa framåt istället på den här kanten. Bussanello, de är två stycken där inne. Det blir Christiansen som får tag i bollen. Och så! Fotboll, alltså det där är ett ruskigt vackert fotbollsmål. Krysset, alltid ledigt. Ja. Förtjusande timing i löpning och lyftning. Där släpper ut bollen på kanten igen. Prestation av Rosengren. Då kommer nästa läge för ytterligare mål. Här kommer Botte.